Det här är inte vilken handskanner som helst, utan det är en 3D-handskanner. Okay, so when I say start, I will start to rotate you. Okay, start. Man kanske kan gå runt på stan, scanna in sina grannar eller någonting. Jag har precis blivit scannad, det var en intressant upplevelse. Jag vet inte riktigt om jag har ett bakhuvud eller inte, för det syns inte med på 3D-modellen. De skyller på belysningen där inne, men det här är en produkt som kommer finnas i handeln, påstår de, i november. Märket är XYZ Printing och priset kommer bli ungefär 199 euro, alltså omkring 2000 lappen.